Ja, träning idag med ÖSK, och vem hittade vi där om inte Erik Hamrén på läktarplats? Ja. Och hur kommer det sig att du befinner dig här? Jag är ute och kikar lite på klubbarna. Min ambition är att träffa och besöka alla allsvenska klubbar under det här året. Så att idag passar det bra här och kika på ÖSK. Så. Och det, jag var välkommen, så då, det kändes bra att få komma hit och få titta lite. Ja, vad tyckte du om träningen då? Bra tycker jag. ÖSK tycker jag. Senare åren, inte minst i fjol, har riktigt bra. Jag tycker också att man har varit bra i år. Haft lite, jag ska säga, otur ska man inte säga, men en lite tunga resultat. Tappa lite poäng där, men för mig ett riktigt bra lag. Och det ser man på träningen här också. En bra träning. Mm. Och ni har landskamp här om ett par veckor mot Finland. Alltså, jag såg att du pratade med Sixten. Fick du lite finska tips där? Ja, nej, väl kanske lite kluven. Nej, men... nej, men Finland blir en svår motstånd, det vet vi om. Så att, men var Moldavien först, så två intressanta matcher som ska bli spännande och avgörande givetvis om vi ska vara med och ha chans att gå till EM-slutspelet. Mm. Och du stannar inte kvar här imorgon och tittar matchen mot Gais? Nej, imorgon ska jag vara på annat håll, imorgon ska jag se Blåvitt faktiskt. Mm. Så att, passa på lite att åka. Jag var och jobbade i Stockholm igår, så det passade bra på hemvägen till Göteborg och svänga in här och se på träning. Så att får vi försöka ha några klubbar kvar och försöka hinna med dem under året här också. Men det är intressant för mig och skoj att komma ut så här och se spelarna lite på närmare håll, och framförallt få träffa tränarna och få prata med dem också. Och det känns bra. Ja, såg att du pratade lite grann med Mikael Almenbäck där. Aktuell för nästa match kanske? Ja, jag pratade med honom här då. Han var med i senaste samlingen och det är en spelare som jag tror väldigt mycket på. Nordin var ju också med här i januari då på den turnén då. Så att det är två spännande spelare tycker jag här, och det finns några fler här i Örebro också. Så givetvis försöker man prata med dem lite extra när man är här då. Ja. Tack så mycket och lycka till i EM-kvalet nu då. Lycka till själv.